Hallå där, jag skulle ha en fet gin och tonic och en... ta en flintastek. Är det du som är sheriffen i stan? Aldrig fått chansen att heja på honom. Lennart heter jag. Det är trevligt att råkas. Kommer du städa upp här nu i... Lennart? Ja, det är mitt namn. Det är inte så där tufft. Inte som Big Jim och sådär. Det... Okej. Jag är bartender Lennart. Får man inga brudar på huvudtaget. Men... Jag heter Luke McKayen. Jag söker min farbror. Zebulon. Zebulon. Oh. Ja, han bor här i huset. Han vill träffa dig förresten. Det var kul att du kom. Okej.